Kan ni känna den där känslan när man känner att i hjärtat att det känns helt underbart därför att jag har haft fantastiska möten med underbara människor, goda skratt, människor som inte jag kände innan och det bara klickar och man bara känner det var precis meningen att vi skulle ses idag. Jag befinner mig i Malå och vid skidbacken i Malå och ni ser här är magiskt både himlen och runt omkring. Och det här är livet enligt mig. Möten med människor, nya platser som man får uppleva och nya människor man får träffa. Så med det vill jag uppmana er alla att när ni träffar någon och tittar på varandra så säg hej. För just det där mötet kan leda till så mycket mer. Men om vi inte ser varandra och vi tittar ner i marken, ja då blir det inga möten heller. För det är i möten när saker och ting händer. När vi tittar varandra i ögonen och bara känner, vad härligt. Och precis så har jag haft det idag. Så till Helen och till Fredrik och till Alexandra och till Jonas och till Ingrid och till Åke och till David och till Lena så säger jag tack för dagen idag och för fantastiska möten. Och till den lilla älgkalven. Hej då från Ingrid!